Jätte, bra jobbat. Gud vad duktig. Jag ska ge en spruta till dig. Vad var det för en gång till du? K-vitamin. Det gäller rutinmässigt till alla barn. För att de inte ska blöda. Och en spruta här. Så liv orden. Så drar jag ihop sig. Hej då Ruta. Du har verkligen varit duktig idag. Ja, verkligen. Jag har redan sugit på tummen alltså. Rut, ska du klippa av navelsträngen eller hur? Nej, mamma får göra det. Mamma får göra det. Ska vi vänta lite till eller? Ja, eller vänta, ska man vänta? En minut till. Mm. Så det kommer ut alltid. 3 minuter. Precis. Det är bra. Ja, precis. Grattis. Tack. Det blir man moster också. Ja, grattis moster. Ja, det är stor, det är stor. Jättefin. Gud vad söt han är. Världens söt. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Ska du klippa? Jag ska tvätta henne kanske. Eller inte behövs. Det är kallt. Jag ser. Vänta nu. Jag ska ställa för att det är om du väntar nu. Om du väntar nu. Och däremellan, ja. Precis. Så, nu får du komma med saxen. Tror du att det är saxen? Nej, det är inget av den här sidan. Ja, det ska jag lägga. Okej, om du tycker att det är... Så, jag får saxen. Nu är han fri från dig. Fri från magen, eller? Nu är han sin egen person. Ja. Gud, vad härlig person han är. Ja, jättesöt. Gnuxt, gnuxt, titta. Ja, han har fått en bäst. Så, får jag titta på det bäst? Han tittar redan. Han har öppnat ögat. Ja, öppnat ögat. Och glor på oss. Ja. Trött.